Hej och välkomna igen. Jag ska gå igenom hur jag paketerar mina spel som vanligt. Och den här gången har turen kommit till Game of Thrones, The Board Game. Det här är ju väldigt många tokens och grejer till. Och fördelen med att paketera som jag har gjort i det här spelet jämfört med att ha plastpåsar som de flesta har, eller zipbags, är att det går väldigt fort att bara ställa fram allting och köra. Så jag öppnar väl lådan här, ska du få se hur vi har gjort. Regler i en liten plastgrej. Det är inte nödvändigt. Några av korten i en zipbag med lite tokens och de här grejerna. Sen börjar ni se här vad jag har gjort. Jag har de här lådorna går att få tag på Clas Ohlson. Jag länkar här nedanför till de här lådorna, och de här är fantastiska lådor. Funkar alldeles utmärkt till sån här. Det finns fördelare, jag har tre stycken fördelare här som ni kanske kan se. Så ser de ut. Och de här fördelarna går att sätta på så att du delar av där och där också, så att du kan få 1, 2, 3, 4 gånger 3 avdelningar i den här lilla lådan. Och i det här fallet så är det ju 6 stycken spelare och 6 stycken sådana där, och de får plats allihopa i den här. Samma sak gäller det här. Det är alla spelares färger. Och så har jag den här lilla. Också går att få tag på Clas Ohlson. Den här går ju inte att ändra på inlägg eller separation delarna då. Men den är bra ändå. Den är mycket bra. Den här lilla grejen kommer egentligen i en större modul som, eller en större grej som jag har köpt. Jag tror att jag vet vad jag köpte någonstans. Bakom Åhléns finns i Åhléns Stockholm City då. Så finns det, jag kommer inte ihåg vilken gata det är, men jag kan försöka länka till den. Men där finns det en stor låda med såna här lådor in, eller såna här askar i den lådan, så du får 9 stycken såna askar plus en stor låda. Jag kommer nog kunna visa den tids nog när jag paketerar några andra spel. Men den här är ganska bra, och de är bra till mamma och orkosett. Och det här är för mina slivade kort. Nu har jag faktiskt gummisnoddar. Jag ska byta ut dem till hårband eller hårsnoddar, för att de räcker längre. Och det här är överdelen av en ett korthållargrej som jag har köpt, tror var på Alfa-spel jag köpte den här. Tyvärr så funkar det inte med slivade kort i bottendelen. Så bottendelen har jag nog använt lite för något annat, så att jag har fått göra så här istället då. Och sen har jag alla korten i zipbags, de övriga expansionerna, det är ju 2 stycken expansioner som har kommit just nu. Och efter det så är det bara spelbrädet. Och det är så jag paketerar mitt Game of Thrones, det är board game.